Nu befinner vi oss hos Pytop som är en aktör som säljer ett tillbehör till Raspberry Pi. Raspberry Pi är den här enkortsdatorn som kom för ett antal år sedan och som sedan dess har utvecklats i nya varianter. Den kostar ett par hundralappar som mest och det finns de ner till en 40-50 kronor ungefär. Och Raspberry Pi har sitt egna lilla ekosystem baserat på Linux och i Raspberry Pi så finns det en hel uppsättning med mjukvara för att lära barn att programmera eller jobba med i princip vad som helst i klassrummet. Med en Raspberry Pi så skulle det teoretiskt sett vara möjligt att göra det mesta av det en elev behöver göra i skolan. Och det Pytop har gjort som är lite roligt är att de har tagit Raspberry Pi och fört in den i en laptop-formfaktor. Så de har tagit Raspberry Pi och integrerat den i med tangentbord, muspekare och andra tillbehör. Det innebär att man faktiskt kan bygga sin egen laptop med hjälp av den hårdvara man får i sitt Pytop-paket. Och det finns också ett pedagogiskt tillbehör, en uppsättning med övningar och material där man så att säga, bygger sin dator och sen konstruerar i ett antal övningar olika typer av experiment och sammanhang där man jobbar med både hårdvara och mjukvara tillsammans i en förhållandevis intressant format som inte så många andra har erbjudit än så länge. Så det, jag gillar Pytoppen för den i praktiken gör det möjligt för en att bygga en egen laptop helt enkelt. Och att kunna göra det och att sen kunna använda den, det är något som är riktigt spännande.